Att bli årets stadskommun för femte året i rad känns helt fantastiskt. Och Uppsala är ju en fantastisk stad. Det är väldigt många som vill bo och jobba i Uppsala. Vi har en låg arbetslöshet, en hög tillväxt och ett väldigt rikt friluftsliv och kulturliv. Uppsala är en kommun med mångfald och med många olika företag. Så det är helt enkelt en kommun som passar alla och som har en närhet som uppskattas av väldigt många människor. När Uppsala växer så är det oerhört viktigt att vi växer hållbart. Därför har vi ett jättestort fokus på just det. Och vi jobbar väldigt nära alla andra stora aktörer i kommunen. Både våra universitet, myndigheterna men också alla företag, och att vi gör det tillsammans är en framgångsmodell. Vi behöver också framöver jobba med kommunikationer, och jag är jätteglad över att det nu är klart att det blir 4 spår mellan Uppsala och Stockholm. Vi behöver få bättre tågtrafik till huvudstaden. Vi kommer också fortsätta och hålla i bostadsbyggandet. Det är jätteviktigt att vi fortsätter att bygga många nya bostäder, och vi måste också klara av att bygga flera bostäder som flera har råd att bo i. Vi måste se till att alla barn och unga har en bra skolgång. Det är också oerhört viktigt att barn och unga har tillgång och kan utöva både kultur och idrott. Det känns helt fantastiskt, och det är väldigt roligt att jobba i Uppsala just nu. Det här är ett resultat av ett systematiskt arbete vi har bedrivit i Uppsala kommun. För första så har vi haft stort fokus på politiska genomslagskraften. Det finns en bred samstämmighet i politiken att satsa på Uppsala, se till att fler bostäder kommer till stånd och att fler företag etableras här, att vi säkrar tillväxten. Uppsala ska fortsätta att vara bäst.